guld, Asea Graham. Jag vet att DN Skrapan. Moderna spackorna in the 80s. Som var nej, varit. Här står det, men det står inte vilken vart man ska. Nej. Jag bara, jag kan kom du uppifrån? Ja. Nej, jag har intresse för hissar. Jaha, okej. Okay. Yeah. Jag tänkte okay. du visste vad som fanns ovanför oss. Nej. Jag var högsta. Det finns ingenting ovanför oss. Nej. Nej, du är bara ute och nöjesåker. Mm-hmm. Det är coolt. Bö! Jag slår lock i mina öron. Ja. Hur är det? Känner du det? Känner du det? Det trampar på mig. Känns det lite, va?